Hjärtligt välkomna allesammans till Höganäs kommuns seminarium och snack och paneldebatt om gårdsförsäljning av viner. Vi ska syresätta frågan om gårdsförsäljning av vines vara eller inte under 45 minuter framåt tillsammans här inne. Jag kommer vilja involvera er mycket också, och vi har rysans många kunniga människor som ska upp på scenen och prata om ämnet gårdsförsäljning av viner. Vad kul att ni är så många här! En applåd för er, tycker jag, eller hur? Ni förstår hur skönt det känns för Höganäs kommun nu när ni är här så många. Att vara Öresundshuset är ett privilegium förstås. Nu ska vi syresätta den här frågan. Jag ska strax presentera sex duktiga, kunniga politiker och vinbönder på scenen som ska berätta om det här med gårdsförsäljning av viner. Men först ska jag göra en reflektion. För 3 månader sedan hade jag varit på vingårdar i Amerika, Sydafrika, Tyskland, Frankrike. Men för 3 månader sedan hade jag aldrig varit på en svensk vingård. Trots att det finns vingårdar 7,5 kilometer från mitt hem i Skånska viken där jag bor i Höganäs kommun. Det finns 4 vingårdar där. Så nu vill jag veta lite grann om er innan vi ger en massa till er. Hur många här, handuppräckningsfråga, har varit på en vingård överhuvudtaget ute i världen? Jajamensan, det är lite medelålders, ja. Just det. Som jag själv. Vi har varit på vingårdar, vi gillar det. Hur många har varit på en vingård i Sverige? Wow! Det var många. Många fler. Hur många har köpt vin och druckit vin lokalproducerat, närodlat på en vingård? Nu var det lite glesare, men ändå okej. Hur många har köpt en pava vin med sig hem från vingården nu jag varit på? Hallå, polisen! Hur gick det här till? Ja, vad sa du? I andra länder? Okej, okay, då ska jag, förlåt, jag måste frisera frågan. Hur många har köpt en flaska vin på en svensk vingård? Nej, det illustrerar situationen. Nu kommer det riktigt tuffa frågeställningen här som guidar in oss lite grann. Hur många skulle vilja kunna köpa en lokalproducerad närodlad pava vin på en svensk vingård? I stort sett alla, men nu blir det riktigt spännande. Vem vill inte kunna köpa en flaska vin på en svensk vingård? 1, 2, 3. Hej, där har vi er. Ja, ni kommer ta plats i debatten. Då vet vi det. Kul. Ni kanske vet, det visste inte jag för 3 månader sedan för jag var så okunnig i ämnet, att det finns ungefär 40-50 kommersiella vingårdar i Sverige. 40-50. 15-20, och det är lite marginaler här hör ni, 15-20 kommersiella vingårdar ligger i Skåne. 4 ligger i Kullabygden i fantastiska Höganäs. Och för att komma i stämning, titta på kontrollbordet där borta, för att komma i stämning ska vi flyga in över Höganäs kommun och Kullabygden i 90 korta sekunder och lyssna till vår största vinodlare Anette Ivarsson som är med på en voice här i Kullapodden under de här 90 sekunderna och berättar om hur det är att vara vinbonde. Så take it away, kontrollrummet. Och ha uppe volymen också. Hur mycket jobb är det med att vara vinentreprenör för dig och Jonas Ivarsson? Ja, men det är ju 24/7 skulle jag säga. Alltså vi jobbar ju hela tiden. Mm. Fast det är ju ett kul jobb, så att det blir ju på ett... Ja, det, man kan jobba ganska mycket. Det du gör får du tillbaka? Ja, ja men lite grann. Alltså vi får ju... Kontakten med gästerna är ju fantastisk. Mm. Så att den ger ju väldigt mycket, och sen så är det ju kul att få prova vinet när man väl har gäst liksom. Mm. De flesta tror ju att de får lov att köpa på gården. Och då tänkte vi så att ja, men då får vi försöka lösa det så att man får köpa på gården på ett lagligt sätt. Vi kan inte sälja det direkt, men man kan beställa det via Danmark. Just det. Och så kan vi köra hit det här och så kan man hämta det på vingården. Så är man ute i god tid så kan man ju beställa innan man kommer till vingården. Ja, och då har ni en återförsäljare i Helsingör. Ja, det är ju faktiskt vi själv. Vi har startat ett danskt företag. Ja. Det är ju galet. Vi ska först köra vinet då till Danmark. Mm. Och sen får folk beställa det därifrån och sen kan vi köra tillbaka det igen och så kan de hämta det här. Anette Ivarsson på Arilds vingård utanför Arild nära Mölle i Höganäs kommun. 120 000 vinstockar, 20 tunnland vin, en av norra Europas största vinproducenter. Jag visste väldigt lite om det här ämnet tidigare, men det produceras fantastiskt mycket vin i Sverige. Nu är vi också i Sverige då det enda EU-landet som inte tillåter gårdsförsäljning av vin, som är dagens ämne. Höganäs kommun
liten som den är, men Ettrig har i tre försök sedan 2012 försökt få till stånd ett tillstånd för att testa på prov gårdsförsäljning av viner utan framgång. Dagens panel ska diskutera det här ämnet och se om det finns en väg framåt för att få till stånd en eventuell gårdsförsäljning av viner. Det var ju många som ville ha det här inne. Men innan vi går in i politiken ska vi göra en vinresa tillsammans med Viktor Dahl ifrån en av våra större vingårdar, nämligen Kullahalvöns vingård. En varm applån för Viktor. Och Carl Magnus Hedin, en nästor inom vin. Han kan allt om vinproduktion och vinpolitik. En varm applåd. Carl Magnus Hedin kommer från Villa Matilda. Vi är lite nyfikna innan vi går in i politiken och snurrar upp oss i det ämnet. Hur det är att vara vinbonde. Hur är det? Du har lämnat en karriär på IKEA bakom dig. Du är vd på vingården, en professionell kommersiell vingård av storlek. Hur är det att vara vinbonde, Viktor? Väldigt intressant, faktiskt. Det är en otroligt intressant utmaning vi håller på att sjösätta nu. Vi ska vara med och sätta Sverige på vinkartan, verkligen. Ja, för ni har ambitioner. Verkligen. Vi har precis satt 7 nya hektar på vingården. Det är alltså drygt 22 000 vinrankor för över de här 5 000 vinrankorna som vi redan har. Det som ett hjärteprojekt där också, det är att vi har satt 21 sorter på ett testfält. 21 sorter som aldrig har satt i Sverige tidigare, bara för att vi ska se vad som funkar i Sverige. Vi ska liksom med kunskap, verkligen, alltså med akademisk kunskap och försök och studier, verkligen se hur utvecklar vi det här företaget. Ni tillverkar och säljer en hel del vin redan, men ni är i en kraftig investeringsfas. Det är lite annorlunda med dig, eller hur, Carl Magnus Hedin från Villa Matilda? Det här är familjekärlek. Det är hustrun och du, och ni bygger en gård från scratch och bygger en vingård från scratch. Exakt. Vi bodde då, 2006, i Göteborg. Jag är göteborgare, det hör ni kanske. Min fru är från Kullabygden och verkligen alltså brinner för det här. Hon har myllan i fötterna, så att säga. Vi bestämde oss 2006, vi planterade 1000 vinstockar. Vi tyckte det var jättemycket, men det är ju egentligen väldigt lite. Men vår ambition var att göra det absolut bästa tänkbara vinet som går att göra i Sverige. Och vi läste på universitetet, vi skaffade en massa kunskap. Vi flyttade ner 4 år senare. 2010 tog vi vår första skörd. Och sen dess har vi bara gjort ett bättre och bättre vin för varje år. För man lär sig hela tiden. Ja, för det trodde man ju att det går inte att tillverka viner ovanför den 50:e breddgraden. Eller exakt, någonstans i norra Tyskland. Men det går tydligen alldeles utmärkt, eller hur, Viktor? Verkligen. Klimatet är en utmaning, såklart. Men det är också vår fördel, va? Mm. Alltså det är ett unikt klimat, kalla klimat. Kalla klimat ger oss helt nya möjligheter att faktiskt sätta något nytt på vinmarknaden. Fräscha, fruktiga viner, nyanserade. När vi kom med vårt första vin 2011 så åkte jag till en god vän som är krögare på Sjömagasinet i Göteborg. Ulf Wagner heter han. Bara för att jag ville få hans ärliga åsikt om han tyckte det här är det något att ha det här, eller är det bara liksom att kasta? Är det något bra? Ja, exakt. Han tog in det på krogen och sen dess har vi varit, och det är en krog som har en stjärna Guide Michelin, haft i 5-6 år. De tar inte in vad som helst. Då förstod jag svenskt vin är att räkna med. Och ni har ju utlands internationella utmärkelser. Men också alltså det vi håller på att bygga upp, va? Det är en fantastisk vinindustri som vi börjar med nu. Vi har precis fått medalj i London, International Wine Challenge. En av de stora vintävlingarna i världen. Det säger liksom att vi är på rätt väg. Det är lite applåd på det, eller hur? Vi är otroligt stolta över detta, såklart. Det märks. Men det vi ska ännu längre. Men alltså, vi driver det här, liksom det är ett kunskapsföretag. Det är som ett high-tech-bolag fast på landet. Vår vinmakare är ingenjör från Österrike. Ni har 4 anställda någonstans? Mer faktiskt. Vi är 5 anställda. Så att med våra 8,5 hektar så har vi 5 anställda plus en del sommarjobbande ungdomar som hjälper till under sommaren. Va? Ställ det i relation till granngodset. De har alltså 950 hektar. Vi har 8,5, 950 hektar, och de är 4 personer där. Va? Ja, det, är det är på gång, kan man säga. Ja, men verkligen. Men det är high value farming, högteknologiskt. Ja, det är jordbruk, eller hur? Det här är verkligen jordbruk. Ja, det är livsmedelsproduktion. Ja, men mer ett högteknologiskt biotech-företag. Ja, faktiskt. Vi använder liksom filterteknik ungefär som de stora använder. Stora high-tech-företagen använder i hela Europa. Och sätta det i perspektiv så är Villa Matilda ett kärleksbarn av din hustrus fan. Vi har ju problem, för vi är så pass små. Vi går inte runt på det här. Vi gör det
för kärleken till vinet och kärleken till bygden, för vi är en del av besöksnäringen. Men vi blir ju inte sagt lite förbannade hur vi blir behandlade. Vi blir ju diskriminerade faktiskt i Sverige. Vi är den enda yrkeskategori som inte får lov att sälja det vi själva producerar på vårt produktionsställe. Och det är det enda stället i Europa där det är på det viset. Så är det. Gör mig förbannad. I Finland får man syssla med gårdsförsäljning av vin. I viss mån, ja. Och i Norge vi fick vårt snus och de fick sitt vin tydligen. Ja. I EU-direktiven eller ansökan. På bär och frukt. Ja. Ja, men apropå sälja vinerna då, för det är ju lite grann det handlar om. Ja. Gårdsförsäljning av vin, och seminariet handlar förstås också kanske ytterst om besöksnäringsfrågan som är väldigt, väldigt starkt växande i Skåne och Sverige och Kullabygden. Men hur kränger ni ert vin? Hur gör ni? Vi finns också. Kan inte dricka upp allt själva, antar jag. Nej, absolut inte. Och det har vi aldrig gjort. Till att börja med så var det så att vi åkte runt till restauranger. Det var ju inte bara Sjömagasinet. Jag upptäckte ju till slut att alla kvalitetsrestauranger tyckte det var jättehäftigt med svenskt vin. Ingen sa nej när jag kom. Och de tyckte det var gott dessutom. Ja, så de som inte liksom fattar att svenskt vin faktiskt är gott att dricka idag, de måste pröva. Men sen då kom vi in på det här med Systembolaget. Vi var tvungna. Vi började sälja via näthandel, Winefine, det finns det något som heter. Mm. Men sen gick vi över till beställningssortimentet på Systembolaget. Så där kan man beställa Villa Matilda idag. Men det är krångligt, det är dyrt och det blir att i slutändan blir produkten väldigt dyr. Och du är minst sagt en ivrig förespråkare av att få till gott försäljning av vin. Hur säljer ni ert vin, Viktor? Vi säljer en del restauranger, ganska lokalt, en del lite längre från, men sen är det bolaget. Bolaget är ju den man får sälja till, va? Vi gillar bolaget och ser många fördelar med deras liksom deras nät i hela Sverige. Vi kommer faktiskt ut i hela Sverige i form av den här distributionen. Precis. Problemet är ju att alltså, de är ju världens största inköpare av vin. De behandlar oss som... Om ni vore mycket större. Alltså, men ni är små. Alltså, lite nyanserat. Liksom de har byggt ett system gjort på att köpa in halvpallar med bag-in-box, helpallar med öl. Och sen så ska det skickas i liksom det är inte sådär. Precis det här småskaliga som liksom, ni fortfarande håller på med. Vi vill kunna driva vår verksamhet. Vi vill inte bli motarbetare här. Nej, och bolag... du tycker också, för du var ganska frän där innan. Ja. Du tycker också att ni är motarbetare, Viktor, som vd för Vingården. Det är väldigt jobbigt att vara leverantör till bolaget rent logistiskt sett. Va? Alltså ja. Rent man går in på det här, ledtiderna för att leverera. Det är nästan 3 månader. Va? Ja. Och kvantiteterna, offertprocesserna. Men jag vill bara betona att trots att vi, både Viktor och jag, är väldigt kritiska mot Systembolaget, så innebär det inte att vi kräver att man ska avskaffa monopolet. Ja, det är viktigt att poängtera. Jag säger också att jag är positiv till bolaget. Ja, men okej, vi snackar kort innan vi tar nästa stick i vår lilla debatt och panel. Innan vi går vidare med politiken och vad Höganäs kommun vill göra med den här frågan. Vad skulle gårdsförsäljning av viner betyda för er? För oss som är så små, vi skulle kunna utöka de här 1000 vinstockar. Det är bara jag och min fru som sköter alltihopa. Vi skörden tar vi in våra barn och deras familjer. Men i övrigt så har vi inte några anställda. Hade vi bara planterat 500 stockar till, då hade vi varit tvungna att ta in folk. Då hade det blivit arbetstillfällen och då hade vi kunnat generera det i alla fall. Ja. Och Viktor? Vi vill bara fortsätta utveckla vårt företag. Va? Vi vill fortsätta bli större och bättre. Va? Så vi hade kunnat liksom ha en eventverksamhet också. Ja, skapa mer kring det. Va? Det är 5-6 arbetstillfällen till. Och samt också, liksom, inte bara för oss, för jag tycker vi ska se det större, inte för kommunen Sverige, va? Men liksom hela turistnäringen som det kan inbringa. Liksom en väl fungerande. Du hade varit på rätt många ställen, va? Absolut. Tänk om vi får hit dem. Men inte i Sverige. Precis. Jag åker ju halva jorden runt. Precis. Och menar, tänk om folk vi börjar spinna, ja, men då ska folk komma hit. Folk ska bo på hotell, folk ska käka restaurang. Folk och för att illustrera det här lite grann, det är ju så här, för 10 år sedan fanns det ju inte några volymer av vin som liksom sprutade ur Kullabygden och Höganäs. Det var inte alls de volymerna som vi börjar få nu. Arels vingård som ligger en druvas kast från er trycker ju snart ur sig 100 000 liter vin. Anette Ivarsson och Jonas Ivarsson, 100 000 liter vin, 120 000 vinstockar, och de fortsätter bygga ut. Jag menar, man kan inte sälja det i restaurangen vi längre. Vi tillsammans är ju en väldigt viktig del i vinturismen som håller på att utvecklas här. Jag skojar ibland och kallar vår bygd för Kulla Valley, med inga övriga jämförelser då, men det är ju faktiskt så att vi börjar bli riktigt dominerande i Sverige
Kvinnkullaberg. Ja, en stor del av svensk vinproduktion sker i Kullaberg och Skåne. Och Skåne framförallt, där förutsättningarna är så goda. Nu ska vi låta er glida lite snett bakåt på scenen. Tack så mycket, en varm applåd för Viktor och Carl Magnus. Så är det att vara vinbonde alltså. Ni får hänga kvar här och sekundera. Peter Sjölander är kommunstyrelsens ordförande i Höganäs kommun. Välkommen upp. En applåd för Peter tycker jag. Ni har försökt flera gånger att få till stånd ett sånt här test. Ni vill bli pilot som svensk kommun för gårdsförsäljning av viner. Ni är rätt envisa och ni har misslyckats några gånger. Ja, det har vi. Ja. Varför håller ni på så här? Jo, det gör vi därför att vi tycker det är viktigt. Vi vill utveckla vår besöksnäring. Vi tror det är viktigt för hela upplevelsen av att komma till Kullabygden. Dessutom så hör vi ju här att det är en fantastisk bransch som ger oss arbetstillfällen. Och det är ett sätt, vi lever mycket. Vi har gårdsbutiker som säljer nästan allt. Vi har gårdsbutiker som säljer kött. Vi har gårdsbutiker som säljer grönsaker. Vi har gårdsbutiker som säljer kaniner faktiskt. Ja, så där. Slaktade visserligen. Kan vi ha dem det enda vi inte kan göra för att fylla matbordet med mat är att erbjuda drycken i form av vin. Ja, vi har många ställen att åka till och dricka på plats. Det kan man göra. På restaurangerna som finns, ja. Men absolut. Inte ta hem. Nej. Nej, inte ta hem. Nej, det är det som är klon här. Ja. Men ni har försökt flera gånger, berätta. Ni har försökt sedan 2012 tre gånger tidigare. Vi har ansökt om att bli pilotkommun, att få genomföra en testverksamhet i Höganäs kommun under 3 år. För att då kunna utvärdera och se om det är så farligt som vissa hävdar att vi låter våra vingårdar sälja vin. De hävdar att det är farligt en del. De hävdar att det är ett stort folkhälsoproblem. Ja, är det det? Nej. Nej. Jag tror inte det är det. Jag tror inte att folkhälsoproblemet består i att någon kommer till Arils vingård eller till Viktors vingård eller till Carl Magnus vingård och köper sig en flaska vin för 200 kronor. Nej. Jag tror inte det påverkar supandet i vårt land i någon nämnvärd riktning. Man kan ju säga så att när jag är på Bolmsö, mitt ute i de småländska skogarna, så kan jag åka bort till bensinmacken och beställa Explorer. På bensinmacken? På bensinmacken. Okay. Som de visserligen inte får lagerhålla, men jag får det nästa dag eller dagen efter. Ja. Det är i så fall ett större folk. Tillverkar de det bakom där bensinmacken? Nej, de gör ju inte det. Men då hade det varit närproducerat. Det är i så fall ett större folkhälsoproblem. Därför att det innebär ju att eftersom jag måste åka och göra en beställning så köper jag naturligtvis större kvantitet. Ja, det blir mycket gång. Explorer. Ja. Nej. Hur fungerar det nu det här försöket ni vill få till? Ni vill bli pilotkommun. Ja. Hur ska det gå till om ni nu fick drömma och det blev så? Ja, alltså den lösning som väl ligger närmast till hands det är att man skulle göra vingårdarna till ombud för Systembolaget som fick lagerhålla produkter som är tillverkade på egna gården men bara produkter som är tillverkade i den egna myllan utanför. Just det, det är närodlat, det är det som är tanken. Det finns ett sådant förslag från bland annat Kristoffer Fjellner i EU-parlamentet och vi får signaler om att det är fullt genomförbart. Och kvaliteten skulle säkras av vem då? Om det är ett test på 3 år kanske skulle det kunna vara? Ja, är de ombud för Systembolaget så säkras väl kvaliteten på samma sätt som för allt de säljer på Systembolaget naturligtvis. Ja. Vad tror du det skulle leda till om ni fick bli pilotkommun? Jag tror det skulle leda till att våra vinbönder, de som är små framför allt, kunde leva bättre på det. Jag tror att det skulle utveckla vår besöksnäring som handlar mycket om mat och dryck. Jag tror också kanske att det skulle leda till att vi kunde få fler småskaliga och närodlande vingårdar. Så jag tror det är en bransch som växer och en bransch som är viktig för oss småkommuner. Jag tror att det skulle gynna hela branschen. Besöksnäringen är liksom, bredvid ordet vin så är ordet besöksnäring liksom ett mantra för det här snacket och för den här ambitionen. Besöksnäringen handlar alltså, det här nyttan där det här handlar inte om att Viktor ska anställa 20 pers till utan det handlar om att vi ska locka folk till Viktor. Eller? Ja. Jag tror och fler hade nog vågat satsa också framförallt va? Och ärligt talat som vår granne som har 950 hektar, hur inspirerande det är att åka ut och kolla på en kornåker liksom, när vi faktiskt kan skapa mer vingårdar här i bygden. Mm. Det är besöksnäringen, det ska komma folk. Det är en attraktion du vill skapa kan man säga. Jo, men det är det ju naturligtvis som kommunstyrelsens ordförande. Är jag ju någonstans inte så mån om att vingårdarna får avsättning för sitt vin. Det handlar ju om det. Det handlar om att utveckla en näring. Det handlar inte om vinet i sig. Det handlar inte om att avveckla ett systembolag. Utan det handlar om att utveckla en ny form av jordbruk. Kan man göra det här utan att liksom nagga i kanten på Systembolaget? Jag hävdar det, andra hävdar det. Och sen finns det finns ganska många som tycker att man inte kan det. Så är det. Ja.
Och vad säger du till, vad säger man till dem? De kanske vi ska prata med snart. Ja, jag tänkte bara kommentera vad Peter sa, det här med ombud för Systembolaget. Jag tycker också det är ett väldigt bra förslag som Fjällner har kommit med där. Det är ett steg på vägen. Det är ju inte den optimala lösningen, för det kommer fortfarande vara ganska dyrt för den stackars konsumenten som kommer och ska köpa. Men den stora skillnaden är att, jo, i och med att det kommer naturligtvis bli samma pålägg som om man har köpt det på bolaget. Men däremot så är det ju så att de kan få det direkt. För idag så kommer det, körde in bilar hos oss och säger, de är danska, de är tyska, de är fransmän, och säger, ja, vi vill köpa en flaska vin, vi ser det är en vingård. Ja, ni får ni inte, ni är i Sverige, säger jag. Och de blir förbannade, de skäller ut mig efter noter då. Va? Så ja. Det är alltså, det, de tror jag bluffar helt enkelt. Jaha, ja. Så illa kan det väl inte vara? Jo, nej. Så är det, illa är det ja. I Sverige. Du får be om ursäkt. Ja, ungefär. Men, och då skulle vi slippa det i alla fall om vi hade kunnat få lagerhålla. Och vi har ju serveringstillstånd. Det är ju inte värre än att vi serverar som restaurang än någon människa. Vi håller ju på åldersgränser och allting sånt där. Säkerheten är ju precis likadan. Vad kul att ni är här och lyssnar på vårt lilla snack om gårdsförsäljning av viner och den långa passionen för att försöka få igenom det här och faktiskt har gått in i väggen hittills alla gånger, för ännu har vi inte det här. För att lyfta den diskussionen lite grann så ska vi ta upp ett tredje stick på scenen, så nu blir det riktigt, riktigt trångt här uppe. Nämligen, det är så att Höganäs kommun ligger bakom den här ambitionen och försöker få igenom det här och kommer ansöka om den fjärde gång, förstår jag. Men parallellt med att detta har hänt alldeles nyligen, vi har ju riggat det här seminariet i ett halvår nu och suttit och filat och vässat på det och funderat på det här, så kliver Region Skåne fram med flaggan, eller hur? Gilbert Tribo, varmt välkommen upp på scenen tillsammans med Eskil Erlandsson för landsbruksministern och Ann-Charlotte Hammar, riksdagsledamot, ska komma upp på scenen. Så ni andra får glida undan lite grann, så kommer våra nya gäster närmast. Gilbert Tribo, Liberalerna, vad är det ni har gjort i Region Skåne i frågan om gårdsförsäljning alldeles nu? Vi från Liberalerna la en motion för drygt år sedan till regionfullmäktige om att ansöka hos regeringen om ett försöksprojekt i 3 år som en testpilot i Sverige för att se är det möjligt eller är det inte möjligt. Kommer vi få de här positiva effekterna av besöksnäringen, turismnäringen som jag och förespråkarna hävdar kommer till att ske? Eller kommer det inte till att ske? Ja. Eller kommer vi till att utmana alkoholmonopolet? Och då är ju fördelen att Skåne är ganska avgränsat. Vi har närheten till kontinenten. Vi har de utmaningarna. Vi har också en kraftigt växande turismnäring. Det är ju så att turismen ökar varje år i Skåne. Vi har mängder med besökare. Och då skulle vi kunna ha ytterligare ett komplement till den turismnäringen genom att kunna erbjuda det här. Så vi skulle kunna få ett ökat näringsliv. Vi skulle kunna få fler arbetstillfällen. Vi skulle kunna få enkla jobb där människor som kommer från som flyktingar till Sverige som jobbar i jordbruksnäringen. Skulle man också på ett enkelt sätt kunna skapa arbetstillfällen i det här. Så att jag ser bara det som en win-win-situation. Ja, Gilbert, det låter precis lika vackert som det som Höganäs för fram enligt deras bok då. Ska tilläggas, för jag är förstås helt opartisk. Och sen så fick vi faktiskt igenom det här regionfullmäktige i juni månad. Då det blev en majoritet och Liberalerna, Centern, Moderaterna, Kristdemokraterna och Sverigedemokraterna röstade för det här. Var det det faktum att ni såg att Höganäs höll på med det här som gjorde att ni satte fart? Det kan jag ju inte svara på, så fick de andra till att sätta fart. Men för mig var det inte det, utan för mig var det så att vi har ju i Liberalerna i Skåne har jobbat väldigt, väldigt länge för att få till det här och påverka vårt parti nationellt. Vad händer och nu, Gilbert, för att det här ska... För nu har ni ju dragit en bra bit här. Ni lyckades så, i Region Skåne. Nu kommer regionstyrelsen, man måste ju följa fullmäktiges beslut, så regionstyrelsen i Region Skåne kommer nu att göra en ansökan. Sen ska jag bevaka att den inte dras i långbänk. Det finns ju alltid så att de som styr inte gillar detta. Och man kanske drar det i långbänk, och då är det mitt ansvar att se till att vi driver igenom det här och att ansökan kommer in. Ann-Charlotte Hammar, riksdagspolitiker sedan 2006 ifrån Bjuv bland annat och sitter i riksdagens näringsutskott. Du har också nyligen, du har engagerat i frågan. Berätta, på vilket sätt har du engagerat i den här frågan? Jag ska säga att du också är moderat. Ja, Bjuv ligger ju inte så långt från Höganäs, så jag har gjort besök på vingårdarna. Och i riksdagen har jag också besöksnäringen på mitt bord att handha för partiet. Och det har redan sagt förtjänstfullt här, alla de här delarna. Det är ju både arbetstillfällen och det är möjligheter till jordbruk på ett annat sätt, ett nytt sätt, eller komplement ska man väl säga. Regionen, eller Skåne som landskap, vi har inte den tillväxt vi borde ha. Vi har alla möjliga potentialer och de ska man ta tillvara på. Just det. Jag vet inte, har man råd att säga nej till jobb och på vilka grunder då? Och då finns ju de här två aspekterna som ni har nämnt. Det är ju hälsa och det är ett monopol. Ja. Och jag kan säga att i båda fallen så är inte de ett problem. Nej. Hälsan
Men det är väl en jättestor folkhälsofråga med alkohol till början. Ja, men om man köper vin på en vingård när man är besökare, jag vet inte om ni köper kartonger eller ni köper en flaska med er, om man tar med det i väskan hem, så är det ju ändå så att detta är ju inte den typen av alkohol eller dryck som man har lust att dricka sig full på, om man ska säga så. Det här är ju vin till mat eller till tillfälle. Ja, det är dålig verkningsgrad, det är dålig ekonomi i den. Och jag har också ett ansvar för statliga bolag, så att har Systembolaget också, så här, för dem är det ingen hälsofråga. Och det har varit uppe på deras diskussioner när de har bolagsstämma. Utan det handlar om monopolet. Ja. Och då tillhör vi parti här då, som är också i EPP. Kristoffer Fjellner har tagit frågan till kommissionen, som säger just det som har bekräftats här idag. Det är inget problem för Bryssel att låta Systembolaget finnas kvar, och att man har en teknisk lösning som heter att man är då underleverantör till Systembolaget. Och då löser man det här. Tack Ann-Charlotte. Eskil Erlandsson, du har ju varit med ett tag, kan man säga. Sitter i riksdagen fortfarande och har varit jordbruksminister i många år. Berätta, hur ser du på den här frågan när du lyssnar in på det här? Vad ger du för råd? Jag drev ju fram visionen om matlandet Sverige, som ju inkluderar också dryckessidan, innebärande att jag ville skapa nya verksamheter som ger jobb på den svenska landsbygden. Och vad vingårdar en del av det? En vingård är en del av det, ja. Och vi gjorde en hel del promotion som har resulterat i nya verksamheter, fler jobb och en större livsmedelsproduktion i vårt land. Jag tycker det är angeläget utav många skäl. Inkluderar också besöksnäringsverksamheter. Och där kanske vårt kocklandslag var ett utav de instrument som jag använder mig mycket utav. För att komma närmare frågeställningen här, så i den... För man har varit mycket nära den, och det har varit långt upp på politisk nivå. Alltså, om jag berättar historien, så såg ju jag detta som en möjlighet, vilket resulterade i att den regering som jag var en del utav tillsatte en statlig utredning, och det fordras ju ett antal beslut och ställningstagande som tog förvisso lite tid, men det blev så, för att undersöka hur ska detta gå till för att det ska uppfylla de krav som vi har som medlemmar i den europeiska unionen, och hur ska det lagstiftas om detta i Sverige så att det uppfyller och är kompatibelt med annan lagstiftning i vårt land. Om inte minnet sviker mig, så resulterade det i ett svar från utredaren 2012, där man i ett mycket komplicerat system sa att ja, detta kan vara möjligt. Kan vara möjligt? Ja, kan vara möjligt. Det fanns en liten lucka. Med en stor mängd, ska jag säga, en stor mängd reservationer kring öppettider och säkerhet och allt sånt här. Blev det nog någonting av den här utredningen? Nej, det blev det inte. Men visst fanns det en öppning i den? Det fanns en öppning, ja. För gårdsförsäljning? Detta kan vara möjligt under ett antal förutsättningar. Om jag hade varit vinbonde och velat sälja gård på min vin på min gård, så hade jag, om jag sålt andras viner, fått lov? Till exempel, ja. Okay. Till exempel, men det är ingen som har testat? Nej, alltså blev det då någonting utav den här utredningen? Nej, det blev det inte. Och det blev ju inte det, beroende på att med lätthet kunde man ju vid den tidpunkten konstatera att det fanns inte politisk majoritet för detta, vare sig i, ska jag säga, den dåvarande regeringen eller i Sveriges riksdag. Det var ju en minoritetsregering, precis som vi har nu. Ja. Det skulle fram en proposition om vi skulle göra någonting åt det här till Sveriges riksdag. Och den ska ju vinna gehör med en majoritet i Sveriges riksdag. Och det fanns inte det. Så det blev ju aldrig någon proposition utav den utredning som kom då. Om jag den utredningen är den som har gjorts i ämnet. Den har gjorts. Och den har gjorts. Den var ambitiös och gick hela vägen upp. Ja. Och lämnade ett litet fönster. Statliga utredningar är ju gedigna praktverk. Peter Sjölander, hur känner du när du hör det här? Det är liksom en lång resa. Det har försiggått en hel del innan du blev kommunstyrelsens ordförande i Höganäs. Absolut. Resan är lång, och den kan ju kanske kännas hopplös i vissa avseenden också. Ja. Ni är rätt envisa i Höganäs. Vi är väldigt envisa, och det är vi i många andra frågor också, men speciellt i denna kanske. Och det ska man ju veta, att det får också säga att detta är omöjligt. Men då säger vi att det är mycket som är omöjligt. Inget är omöjligt. Det är omöjligt att ta lite längre tid. Och jag kan tala om att driver vi inte frågan, då är det definitivt omöjligt. Ja, då är det är viktigt för oss, så vi tänker inte ge upp.
Nej, Eskil, hur ska den här frågan kunna liksom syresättas och leva framåt? Om alltså, vi är ju hoppas ju på det här. Vi är ett antal där bland jag och det parti jag representerar som är Centerpartiet då, sagt oss att låt oss göra ungefär som Höganäs har skrivit, nämligen testa det här systemet. Vi har sagt i tre försökslän har vi kallat det för, och föreslaget, det är inte hugget i sten på något enda sätt och vis, men låt oss testa det här nu i Skåne till exempel och Gotland, Sörmland, där vi kanske har de allra flesta av de här verksamheterna. Ja, för Gotland har också vingårdar, har jag förstått. Ja, de, och det finns någon i Sörmland. Låt oss testa det här under ett par, tre år och se om det fungerar. Och gör det så ska vi ju kunna permanenta det, tycker vi då. Återigen måste jag ju konstatera att för att sånt här ska bli verklighet så fordras det en majoritet i Sveriges riksdag. Så är det bara. Är det inte så att KD och Liberalerna har lite grann flackat i det här och svängt och vridit sig och sådär? Nu är du liberal. Och ja, har... Liberalerna fattade beslut på vårt förra landsmöte om, gick ju på en skånsk motion från Skåneliberalerna då om att ändra ställning. Så att vi är numera för, har en trygg, stabil majoritet för det. Ja. Och jag har pratat med mina kristdemokratiska vänner också. Dummare än så är jag ju inte, att man får se till att kolla hur kan det gå hela vägen. Och det är som så att de har ett landsmötesbeslut på att de också vill tillåta försöksverksamhet på något ställe. Så att jag har fått ett löfte från mina kristdemokrater där hemma dem att de ska jobba allt vad de kan för den här frågan kommer till riksdagen, att deras partigrupp ska rösta för. Så att, och om alla partier som då röstade för i fullmäktige i Skåne röstar för i riksdagen så har vi en tydlig majoritet för. Är ni glada i Höganäs kommun och Kullabygden att Gilbert och gänget har tagit upp frågan till Region Skåne? Alltså, vi har varit glada hela tiden att Höganäs kommun har varit så fantastiska, där man har tre olika partier som är alltså av samma åsikt, både Moderater, Center och Socialdemokrater. Och det har känts väldigt bra för oss, och de har hjälpt oss på alla möjliga sätt, och de har verkligen jobbat för den här frågan. Vi har haft så mycket besök, vi har haft vår nuvarande lantbruksminister på besök på vingårdarna, vi har haft riksdagsmän och socialutskottets ordförande, alla möjliga. Så att, men det händer ju ingenting, då börjar vi bli lite luttrade, eller hur? Ja. Det känns ju väldigt skönt att det finns en drivkraft bakom det från kommunen att man vill. Och då orkar man lite till liksom, och satsa lite mer. Va? Men vi vill ju fortsätta satsa. Och det vi ber om är ju, vi vill ju inte, liksom, vi vill inte ha bidrag, utan vi vill bara kunna sälja våra produkter. För Viktor Dahl, du har gått från en karriär på IKEA. Du har liksom lämnat det och gått från skrivbordet och Excel-arken och logistikutmaningar rakt in i vinodlingsbusinessen. Det är ju väldigt härligt. Som vd, det är snack om en liksom karriärsförändring. Men ni på er vingård investerar ju miljontals kronor i att bygga ut den här vingården. Är det liksom åt fanders om inte ni till exempel får ett tillstånd att sälja från gården? Alltså, vi får väl hitta en struktur som passar det här. Alltså, vi ska ju sätta ett världsklassvin, va? Och det är det vi jobbar efter, och får vi gårdsförsäljning också så kan vi också utveckla en fantastisk eventverksamhet, eller vara med och utveckla svensk vinindustri mer, va? Annars får vi kanske sikta mer på att sälja någon annanstans. Detta är ju viktigt för Viktor, detta är viktigt för Carl Magnus, men om vi tar Viktor i detta fallet, vi säger att här investeras miljontals kronor. Det kan vissa göra. Andra kan inte göra det. För det. Och för att starta upp de verksamheterna blir gårdsförsäljningen än mycket viktigare. För vissa är småskaliga familjeäventyr, som du och din hustru, som verkligen gör det. Ja. Ni har inte miljonerna bakom er som, och det här är jätteviktigt och köper traktorer. Men det är också, tycker jag, en sakfrågan som säger det här med att man ska låta människor faktiskt vara lite myndiga och inte ha för mycket förmyndat samhälle. Va? Det är lite grann alltså därför jag har drivit den här frågan ända sedan 2010. Då. Och jag skulle bara säga då att kommunen, jättebra. Ni fortsätter så bra också, du som är ny kommunalråd här. Men ännu roligare är det ju då att nu är det plötsligt hela Skåneregionen som står bakom det här. Och nästa steg är att det kanske finns en majoritet. Det borde finnas en majoritet i Sveriges riksdag redan. Och då kan inte regeringen stoppa det här hur länge som helst. Måste lyssna på folket. Ska vi prata om elefanten i rummet så är det ju socialdemokrater, miljöpartister och vänsterpartister som styr landet. På riksplanet. På riksplanet. Och de är väl inte för det här precis? Nej, och Miljöpartiet är det konstigaste av allt. Nu har vi kanske inte några miljöpartister här och det är taskigt att hoppa på dem. Men jag tycker det är ynkligt och konstigt att ett grönt parti hellre vill att vi ska köpa vin på Systembolaget som har kommit via någon tankbåt eller containerbåt från Sydamerika och Sydafrika istället för att gynna den
lokala, gröna och ofta ekologiskt hållbara lösningarna som finns här. Det är väldigt konstigt tycker jag. Jag hoppas att de omprövar sin inställning till slut. Ja. Nej, det är verkligen lokalproducerat. Det är ingen diskussion från Vidruvan rakt in i tanken eller så. Publikfrågor. Ni börjar liksom, ja, ni ser klockan går ju. Vi har 11 minuter kvar ungefär. Ni som vill passa på och bränna lite frågor här så ska vi ha en mikrofon. Då lånar vi Eskils mikrofon. Presentera gärna och vad din fråga är. Jag heter Sven-Erik Svensson. Jag är ordförande för föreningen Svenskt Vin. Jag vill bara komplettera med att säga att utöver de här 50 så står det 150 andra vinodlare och väntar på att ytterligare investera i sina verksamheter och bli kommersiella. Ja, just det. Om vi får gårdsförsäljning. Det finns många fler vingårdar med andra ord. Helt klart. Okej, okay. Det fanns en här borta hos damen. I svart. Tack så mycket. Maria Gripenhoffner heter jag. Jag är också liberal och jag fanns med vid det här landsmötet som du pratade om. Jag vet ju att den där motionen gick igenom. Men jag vill hävda också att det finns ju ändå splittring inom liberalerna. Väldigt många socialliberaler delade inte den åsikten. Sen kan jag säga det också att jag dömer också i missbruksmål i kammarrätten. Och ja, jag ser inte så jättepositivt på det här. Nej. I och med att jag har sett den andra sidan också. Ja, och du kände de här argumenten som förs fram mot det här att det är inte kanske den alkoholen som de kommer att konsumera, de som har bekymmer. Det argumentet köper du inte då, eller? Nej, det är väl mer att det jag reagerar på, det var att i den här introduktionsvideon så var det faktiskt människor som sa att de kringgår lagen genom att ta drycken till Danmark och föra den tillbaka. De följer lagen. Ja, man kan ju se. Ska vi kommentera frågan om liberal? Ska du säga något om ja, för det första var det en väldigt tydlig majoritet på vårt landsmöte som röstar för. Och sen så behöver vi inte gå in på socialliberal eller icke-liberal. Jag ser mig som väldigt socialliberal. Jag vill säga att jag har jobbat med barn som får illa. Jag har sett de här människorna som dricker alldeles för mycket alkohol. Och de finns i alla samhällsklasser. Så att det är klart att alkohol är en jättestor folkhälsofråga. Men detta berör inte folkhälsofrågan om vi har gårdsförsäljning eller inte. Låt oss lämna den frågan därhen. För det är en icke-fråga. Det ökar inte tillgängligheten överhuvudtaget. Utan vi får flytta en del av försäljningen från en del till en annan. Det är så. Och det får vi se om vi har ett landsmöte i höst. Men oavsett vad så är det ju så att de kringgår inte lagstiftningen. Det de gör är att de utnyttjar precis lagstiftningen till max. Det som är tillåtet, för du kan absolut, vi har ju bilar idag som ligger och kör. Du kan ju beställa uppifrån var som helst i Skåne, beställa på nätet alkohol i Danmark och sen så levererar de ut med dig till dig, var du än bor i Skåne. Så att jag menar, det är fullt lagligt, fullt tillåtet, men det visar ju på den absurditeten som vi faktiskt har i vårt system. Ja, hon sa ju det själva, Nett Ivarsson i podden. Mm. Ja, nej, men jag tycker att Vi är inte här för att avskaffa ett systembolag och avskaffa monopolet. Vi är inte här för att förstöra folkhälsan. Det är ingen folkhälsofråga, det är ingen monopolfråga. Utan det är en landsbygdsfråga och en besöksnäringsfråga. Om vi ska titta lite nyktert på det, höll jag på att säga. Så är det ju faktiskt så att i Arild, där de här herrarna är verksamma, där bor det ungefär 400 människor. Det är de enda i vår kommun som har närmare till vingården än vad de har till systembolaget i Höganäs tätort. Det är ganska litet. Varför skulle det bli ett folkhälsoproblem när man lika gärna kan köra på den frågan kan vi debattera i timmar, eller hur? Jag ska bara säga det att om man vill verkligen göra någonting för folkhälsan, då kan man ju börja med att låta systembolaget sluta sälja bag-in-box. Okej, jag ska låta den här herren komma in i diskussionen. Annars kan vi ägna en timme åt det där. Vi kan få komma tillbaka, vem ser. Martin Ragnar heter jag. Jag representerar Svenska Dryckesakademin. Om vi talar om att det finns 50 vingårdar och ytterligare 150 potentiella vingårdar i Sverige så vill jag ju säga att fruktvinsbranschen är också en väldigt stor potentiell aktör. Och vi har väldigt mycket spännande frukt- och bärråvara att ta vara på i övrigt. Cidrerier ser vi nu en
enorm framväxt av runt om i landet. Mm. Så att ska man ta den här frågan så gör den för allt i världen större än att bara handla om vindruvor. För den är mycket större och den rör hela landet om man talar om frukt och bärråvara i största allmänhet. Okay. Intressant inlägg. Kommentar på det. Jag ska säga, vår motion från Liberalerna handlar ju inte bara, utan den handlar faktiskt om både vin och mikrobryggerier och de andra, så att den handlar inte bara om en enskild druva, utan handlar liksom om den hela växande näring som vi ser. För det som finns är ju en trend i hela det närproducerade, där människor vill ha något som är lokalt producerat. Vi vill ha lokalt producerat kött, vi vill ha lokalt producerat marmelad, och då vill vi klart ha ett lokalt producerat öl eller vin. Så absolut. Tack för ditt inlägg. Klokt. Någon vill kommentera vidare på det? Annars har vi en annan publikfråga. Ja, man kan bara säga att Moderaterna har ju motion i riksdagen på detta också. Det ligger ju där. Berätta lite mer. Ja, man förstår. Ja, man har en Skånemotion från Skånemoderaterna där man tar hela konceptet med Skåne, vad som är tillväxt och jobb och möjligheter nära människor och levande landsbygd och allt det här ni har tagit upp. Och det finns ju även i vår stora motion. Tack så mycket. När jag ställer frågan inledningsvis om det fanns någon här som inte ville ha gårdsförsäljning av viner, så var det tre mycket distinkta händer i luften från första parkett. Varsågod. Ja, hej. Lukas Nilsson, tack så mycket, Nocturum. Ja, alltså, jag vänder mig lite mot den bilden som målas upp av hur den här utredningen som redan presenterats och hur enkelt det skulle vara att föra igenom det här. Det finns ett antal stora problem som också målas upp i den utredning som redan varit. Bland annat att det skulle vara svårt att liksom få till ett regelverk som gör att det är bindande, att det just är på landsbygden bara, utan att det här skulle också eventuellt också kunna öppna upp för gårdsförsäljning inom citationstecken i stadsmiljö. Det står också att det eventuellt skulle förfördela liksom lokala producenter och därmed bryta mot EU-rätten och på sikt därmed kunna hota det svenska systembolaget och monopolet. Så att jag vill ändå liksom rikta viss nyans i den bild som har målats upp av den här panelen. Tack. Ja, vi får en replik från Peter Sjölander. Ja, nej, det är ingen som har målat upp att detta på något sätt skulle vara lätt. Titta på min kommun, vi har ansökt 3 gånger, vi kommer göra den 4:e gången. Det är skitsvårt. Så det är ju ingen som har sagt att detta skulle vara lätt. Men jag tror inte vi ska göra saker bara de lätta sakerna. Jag tror att vi ska försöka göra även detta. Och jag tror det är fullt möjligt att hitta vägar att komma fram. Ja, ni är ju rätt envisa och ni har ju liksom inte gett upp under de här åren. Har samtidigt väldigt mycket hänt och vingårdarna har bara växt och växt och växt. Och 100 000 liter vin är man på väg på från en vingård. Ni måste ju få avsättning för det, tänker man, om man nu gillar vin. Ja, avslutningsvis, Viktor. Nej, men om jag förstår rätt så var du rädd att de blir diskriminerade, va? Men det, man kan göra kanske liksom avgränsningen att det är det odlar själv och producerar själv. Och det finns ju redan i lagarna som ger, alltså i alkohollagen som ger fördel för detta. Ja. Som ger dig möjlighet, va? Och det borde alla få göra då, va? Och det är den avgränsningen som man kanske ska göra, va? Men i pilotprojektet också så får vi hitta avgränsningarna. Ja. Tack så hemskt mycket för att ni är med oss. Vi ska avrunda, vi har ett par minuter kvar, så nu gäller det att väga sina ord. Carl Magnus ville säga något. Ja, jag skulle ju då kommentera det här egentligen, men alltså, titta framåt alla... istället. Vad ska vi göra framåt? Vad händer framåt i den här frågan? Det får ägna sista tiden. Jag skrev en debattartikel för ett tag sedan och där skrev jag så här: vi kommer aldrig ge upp, det kommer att bli gårdsförsäljningen då. Och det är bara frågan om jag och min fru fortfarande orkar hålla på med det då. Ja. Men det kommer, och vi är lika intresserade av alla andra för folkhälsan. Och varför inte våga prova? Det bara handlar om ett prov. Går det inte så tar vi bort det. Och det är det här förslaget handlar om. Yes. Ett prov, det ska vi påminna oss om. Är det Ann-Charlotte Hammar har varit lite tillbakalutad, höll jag på att säga. Är det något du vill avsluta med så du får... Nej, men det kan jag också säga. Jag skulle ha pekat på ett fönster. Det är ju inte ens testat. Jag vet att det finns en lagstiftningsväg där man kan gå till Europa och så testar man det där rättsligt. Och då faller ju monopolet med all säkerhet, med tanke på att vi ändå ska ha en form av näringsverksamhet där vi har varor och tjänster och utbyte av produkter. Så det är ju jätteviktigt. Ja. Jag tycker alltid man fastnar i att det är omöjligt att tala om hur besvärligt. Och det är väl inte därför vi är här. Alltså, vi har att se väl framtiden an och ska se möjligheter. Och absolut, jag är övertygad också om att det blir gårdsförsäljning. Det är bara trist om man ska svälta ut folk på vägen för att komma dit. Det tycker jag alltid det när man pratar företagen. Utan på frågan, gör den smart. Monopolet kan finnas kvar. Hälsofrågan finns. Det finns värre frågor som de har sagt. Det finns ju folk som drogar sig från att köra mitten av Sverige och köra ner till Bordershop i Tyskland för att sälja olagligt. Precis. De här frågorna måste vi ta på ett annat sätt. Någon annan slutplädering? Tack så mycket. Bra för besöksnäringen. Bra för besöksnäringen.
växande landsbygd. Yes, och även om det är svårt så kommer Höganäs i alla fall inte att ge upp. Vi är stolta över våra invånare, vi vill hjälpa dem och vi kommer kämpa tills detta blir verkligt. Det får bli slutord med herrar och damer. Tack så mycket för att ni valde att komma hit. Tack så hemskt mycket till panelen. Peter Sjölander, Viktor Dahl, Carl-Magnus Hedin, Ann-Charlotte Hammar, Gilbert Tribo och Eskil Erlandsson. Tusen tack, ha en fortsatt fin Almedalsdag och vecka. Tack för att ni kom hit.